what we're trying to confirm, if they had any contact with LaGuardia Tower or any other entity. All right, as we get updates, we'll make them available. Thank you very much. Thanks, everyone. Isn't the evacuation time? You were just watching from New York City Mayor Bill de Blasio, the New York Police Commissioner James O'Neill, and the New York Fire Commissioner Daniel Nigro. They were briefing about the helicopter crash on the roof of a building. Ja, vi hörde här alltså en presskonferens som då hålls ett tag efter att då en helikopter kraschat in i en 54 våningar hög byggnad i stadsdelen Midtown på Manhattan då i New York. Och vid den här presskonferensen så var då bland annat Bill de Blasio som är New Yorks borgmästare. Han poängterade här att allt det som sades var preliminära uppgifter. Det han sa är dock att det inte ska röra sig om terror och det finns inget hot mot New York i nuläget. Han bekräftade också att en person dog i kraschen och det ska då vara piloten enligt de uppgifter de har. De har ingen indikation på att det ska funnits några passagerare i den här helikoptern vid kraschtillfället. De har inte heller några andra uppgifter om skador i byggnaden eller på gatorna omkring. De vet inte vad som har orsakat kraschen i nuläget, men en utredning är inledd. Han vill också rikta ett stort tack till polisen och räddningstjänsten för deras arbete då. Det är också oklart om då helikoptern hade tillstånd att flyga över Midtown. Nu ser vi att Bill de Blasio då blir intervjuad här i CNN, så vi tar och lyssnar in på det. There's no evidence of any act of terror motivation. This is a commercial pilot. This is someone who's been doing this work for a while. Apparently was an executive helicopter used to ferry around executives, so it's a one pilot helicopter as far as I understand. That's what we understand, and the only fatality that we know of at this point appears to be the pilot. Does not appear there was any customer, any passenger. Is there a landing pad on no, this? No, there absolutely is not. Helicopters have not been landing on buildings in Manhattan for decades. There was a horrible crash in what was the Pan Am building some years ago, and it was banned after that. And in fact, a helicopter should not be in this area of Manhattan without the approval of LaGuardia Airport Tower. Is that because of Trump Tower or the Times Square? Or? Certainly because of Trump Tower in particular. But it just something like this should have been authorized. We don't have any indication it was, but we're still investigating to confirm that. Obviously, the conditions, it's there's a lot of fog up there. It's tough, low visibility. Could that have played a role? It could have. I have to tell you, our fire department had to get up there over 50 stories, put out a fire on top of that building before any harm was caused to other people. Thank God they did an extraordinary job. New York City Fire Department got up there, put the fire out. There were no other injuries to anybody, either in the building or on the ground. It's also extraordinary that there's not, I mean, the worst case, you know, it could have been debris flown around. There's not. And no sign of that. This could have been a horrible incident. This helicopter could have come down the street. There could have been a huge amount of debris. The only debris we heard of actually landed in one of the setbacks of the building, never made it down to the street. So this could have been a bigger tragedy. Is the helicopter itself intact, largely? The helicopter is pretty obliterated at this point. It was obviously a very hard hit. There was a fire on top of that. There's not much left of that helicopter. But look, we don't know what happened and why it happened. This is very unusual. The FAA and the National Transportation Safety Board are going to look at this. It certainly begs the question of whether we need tighter regulations of the use of helicopters in, you know, densely populated areas. But we don't know what was going on with this individual. We see nothing criminal, thank God, but we don't know what was going on with him. Obviously, just finally, you know, anything involving a building and an aircraft in New York City, it brings back memories, it brings back concerns. What's your message to New Yorkers? My message to New Yorkers is to be very clear. There was no act of terror here. There is no indication of any ongoing threat. This appears to be a very individual incident. We don't know if it was malfunctioned. We don't know if there's something wrong with the pilot. But thank God no one else was injured. When I first heard it, like you, because you're a New Yorker too, we immediately thought, was this an act of terror? Was this purposeful? It does not appear to be not only an act of terror, we're not even sure it was purposeful, as much as an emergency landing or some other kind of instant problem that came up. But we're going to have a full investigation to find out what happened here.
avhengig av kampen, Lars. Ja. Ja, jeg vet ikke hva jeg skal börja. Vi visste jo at det ikke er det letteste å komme hit, og de viser jo igjen at de har et fantastisk bra organisert lag som ikke gjør noen misstag, og spelet uten boll i forsvarsspelet er de jo utrolig duktige. Sen har ju vi några perioder i matchen där vi spelar okej, men vi är ju väldigt stressade i stora delar av matchen tycker jag, och spelar ju framförallt lite för långsamt när man möter ett sånt här lag. Men vi skapar ju ändå ett antal chanser och ett antal fler än dem, så i slutändan tycker jag resultatet är rättvist. Och det viktigaste var att vi kom hit och fick 3 poäng. Tack för det. Då går vi på spörsmål. Morten först, där är mikrofonen. Morten, bara vänta på den. Så tar vi nettavisen och väger. Lars, du sier at de ikke gjør så mye feil, men vi gjør mange feil. Spesielt i første omgang fra vår venstre side. De fikk krosse enkelt inn på oss. Det var lite fysisk nærvær, holdt jeg på å si, foran vårt mål. Vi kommer ikke opp i dem med kroppskontakt, og de får avslutte en gang, bommer de en gang, hender de utenfor. Hva synes du om det, og også det faktum at de skapte den største målsjansen på det som plager oss hele tiden, defensive dødballer? Nej, det är ju, vi ligger ju inte riktigt rätt i vårt försvarsspel, och det, som jag sa, så känns det lite för stressat. Vi är överambitiösa, vi vill lite för mycket, och då går vi bort oss när vi har bolltappt, och det är framförallt på några omställningar och sen, som du sa, på någon dödbollssituation som de skapar några chanser. Så att vi är överambitiösa och stressade. Vi spelar inte riktigt som vi ska göra i försvarsspelet, och framförallt delar av första så spelar vi alldeles för långsamt också, och det går inte när man möter ett lag som jobbar och spelar som Färöarna. Är du enig att vi var helt heldiga? Att vi var heldiga? Ja. Nej, jag tycker vi hade några riktigt bra chanser också, så att det tycker jag inte, utan det var väl ganska jämnt. Jag har nog inte memorerat exakt varje chans, jag ska inte uttala mig riktigt, men jag tycker vi var det bättre laget totalt sett över två halvlekar. Var det inte årets svagaste? Förlåt? Var det inte årets svagaste kamp på Norge? Ja, det kan man nog säga att det var, om du tittar till spelprestation och framförallt, ja, det tycker jag att det var, ja. Lars, du gör någon grep både med att få in Stefan och Mittsjö, och det verkar som du är väldigt upptatt av att kommunicera med Omar som är kapten de första 70 minuterna. Er det litt etter det som har skjedd i de to siste kampene, at du endrer litt på det? Ja, fördelen her er at det går å kommunisere med spillerne, men sen kjente jeg jo også at jeg måtte jo forsøke å få dem å lugne seg litt. Som jeg sa nyss, så de ble jo alldeles for overambitiøse, og det ble veldig stresset i forsvarsspillet. Og framförallt når vi forsøker gjenvinning, då, så liksom tokruser de bare. Va? Og sen, som jeg sa, så forsøkte vi få dem å... Vi kan inte bara stå och spela framför ett lag som organiserar sånt där, utan vi måste ju hitta in i djupled betydligt mycket mer. Så det var det jag försökte kommunicera hela tiden. Hur imponerad är du över Björn Mars, som till trots att han inte spelar väldigt mycket på klubblaget sitt, har skårt 4 mål och har skaffat en straffe på de 4 sista kamperna för Norge? Nej, han är ju, han med sin speltid och det han har gjort för oss, så har han gjort väldigt mycket mål i förhållande till spelande minuter, så det är ju fantastiskt. Och han har ju vissa spetskvaliteter, och det var ju det vi ville försöka utnyttja betydligt mer än vad vi gjorde nu. Han hade ju ytterligare några bra lägen, så han har ju faktiskt kunnat gjort några mål till. Så att, men får man bara utnyttja en sån spelares kvalitet på rätt sätt, så är han ju en väldigt bra spelare, så att, det är bara att bocka och gratulera honom. Har du snackat något med honom om vad han ska göra till sommaren, hur han kanske... Bytteklubb, har han sagt? Nej, jag har pratat med honom, men vi har inte gått in på några detaljer, utan han har bara berättat om hur hans situation är och vad han funderar på. Det verkar som det är ett gott förhåll. Har du inviterat till bryllupet i sommaren? Nej, det har han inte sagt någonting om faktiskt. Och var det? Detta visst. Du har vært litt inn på det, men igjen så slipper Norge til mange store sjanser etter innlegg i boks. Hvem sitt hovedansvar er det, og hvorfor glipper det der igjen og igjen? Ja, jeg vet ikke om det var så mange, det beror på hvor mange du anser at mange er. Men uansett det, så har du alldeles rett at vi slipper til noen sjanser der. Og
det hela boxspelet har vi liksom tappat lite grann i år och det är också att vi ligger inte från början rätt organiserat va? Så vi kommer ju liksom fel i den sista tredjedelen i försvarsspelet när vi går bort oss i början på försvarsspelet som vi gör va? Så att, men det är ju framförallt spelarna som har ansvaret inne i boxen som naturligtvis ska ta den kampen på ett så bra sätt som möjligt. Men det är inte bara deras fel utan det är ju att vi låter dem komma till de här lägena också. Det ska vi inte göra. Men hur syns du samarbetet AI Nordtveit fungerar både i boxspelet men också ellers? Ja, det handlar väl mer om tycker jag kanske att vinna sin duell om man då är i den positionen som man då ska ansvara för försvarsmässigt. Det är där vi måste liksom upp på tå. Det har vi ju liksom både pratat om och jobbat lite med att man verkligen går dit och vinner sin duell. Va? Det handlar nog inte så mycket om just deras samarbete utan det är att klara just den situationen som kommer då, där man är. Det ser offensivt ut att Martin Ødegaard har etablerat sig som en nyckelspelare. Är du enig i det att han har befästet en position i laget i sånt sätt? Ja, han har ju spelat nu på slutet så då får man väl säga att han har befäst sin situation och position så att han är säkerligen i framtiden högaktuell att starta också. Kan du säga något om André Hansen? Är det någon ändring i hans situation han startat idag? Nej, det vet jag inte utan vi kommer ju att hålla kontakten som vi har gjort de här sista, det är nästan 2 år tror jag sedan han tackade. Så att vi har haft något kontakt då och det har vi bestämt att vi ska fortsätta ha. Har du noe håp om at han kan være med mer enn det han har vært med tidligere, selv om de skadede keeperen kommer tilbake? Ja, vil han være med og konkurrere og satse fullt ut, så er han veldig velkommen, så det vet han om, så at det får han gjettegjerne gjøre. Vær så god. Ja, god aften. God aften. Hva synes du om den færdeske posisjonen i aften, og hva mener du om situasjonen i forbindelse med den færdeske chance i 44. minutt? Var det måske straffe i den forbindelse? Om jeg svarer på det seneste du frågar først, så kan ikke jeg avgjøre om det var noen straff utifrån der jeg satt. Annars, så, som jeg redan har sagt nu, så jeg sa det til Lars efter kampen när jeg tackat. Jeg har klart respekt for hva det færøyska landslaget gjør. Va? Jeg mener, vi får jo også titta på om du utgår fra hvilke klubber de spiller på hvilke nivåer, så det er et fantastisk lag. Vad det gäller organisation, hur de är fysiskt starka och jobbar för varandra. Det är ett väldigt, och det är dessutom ett erfaret lag. Jag har inte räknat på landskamper men jag skulle tro att Färjan har betydligt många fler landskamper än vad vi har. Men de gör det oerhört bra tycker jag utifrån sina förutsättningar. Nettavisen, och så runder vi. Sverige tappade idag, Romania vant. Vad tänker du om chanserna för EM nå? Ja, det var väl då förväntade resultat. Jag har faktiskt inte koll på. Jag bara hörde någon sa att Sverige hade förlorat. Vad blev det i matcherna? 3-0 till Stelica. Och vad blev Romania? 4-0. Nej, det var ju förväntade resultat så det har ju inte förändrat situationen. Vi tog våra 3 poäng och då har vi också då jämnat ut målskillnaden lite grann om vi skulle hamna i den situationen eftersom Sverige då förlorade med 3-0. För kampstart idag så fick dere mot en invitation från Liverpools inkasttrener Thomas Grønnemark om att han vill gärna hjälpa Norge med att bli bättre på inkast. Är det något du kommer att benytta dig av? Det har jag ingen aning om. Det har jag inte ens hört något talas om vi ska anlita någon inkasttränare. Jag har talat om honom men jag vet inte riktigt vad det är han gör för någonting så att det kan jag inte svara på idag. Vill du ta en prat med honom om det? Det vet jag inte. Det har jag inte funderat på så innan jag svarar på det vill jag nog i så fall fundera på.